Hej, det var Linda Hallberg här. Idag så ska jag visa er en ganska så färgglad, lite glittrig, lite fairytale-aktig makeup i lila och grönt. Jag kommer att börja med en penna från NYX som heter Jumbo Eye Pencil och det är färgen Milk. Jag har aldrig testat den här förut så det är första gången jag provar den, så vi får se hur det blir. Men jag kommer använda den som en primer under ögonskuggan som jag kommer lägga på mitt ögonlock och sen så kommer jag att sudda den uppåt med en pensel. Fördelen med en vit primer är att färgerna man lägger ovanpå blir väldigt klara. Så suddar jag ut den här lite uppåt så att jag även får lite av det här, för den är ju lite krämig. Så att man får det även uppåt mot ögonbrynet så att det blir bra när man suddar senare. Då så ska jag börja med färgerna och då kommer jag först och främst att börja med en lila som heter Hummingbird. Som jag kommer att lägga i ytterkanten av ögonen, i yttre ögonvrån. Jag kör på andra ögat och jag känner nu att färgen fäster bra i den här pennan som jag la först. Och det blir väldigt klara och fina färger. Jag börjar först att lägga bara på själva ögonlocket. Och sedan kommer jag sudda uppåt. Sen lägger jag den gröna. Den gröna heter Eclipse och kommer från Makeup Store. Och den är verkligen jättegrön. Jag kommer tona ner den här gröna sen med en vit skugga. Så att den blir mer pastellig i sin färg. Och det använder jag White från Makeup Store. En matt vit skugga. Som är jättebra basfärg att ha i sin sminkväska. Även om en vit matt skugga är skittråkig att köpa så är det alltid nästan den mest användbara skuggan man kan ha. Och jag överlappar den lite med den gröna och lägger den liksom ovanpå just för att den ska bli lite mer pastellfärgad. Och inte så jättegrön som den är nu eller som den är nu. Så. När jag har lagt på själva ögonlocken så kommer jag att fortsätta lägga skuggan uppåt och tona den lite grann. Och då kommer jag använda en Marble Eyeshadow också från Makeup Store som heter Amarillo. Den är inte riktigt lika lila, den är lite mörkare som gör att ögongloben kommer komma fram lite mer. Och då använder jag en annan pensel som är lite fluffigare just för att det ska bli en snygg toning. Och sen för att sudda ännu finare så tar jag en ännu fluffigare pensel. Och verkligen bara sudda väldigt löst precis upp. Inte precis under brynet men nästan. Och sen för att ytterligare sudda det lite till så använder jag Makeup Stores Desert. Som är en beige-gul nyans som är perfekt att ha som mittemellanfärg mellan vilken färg som helst egentligen och använda och tona med. Sådär. Det jag ska göra nu det är att använda samma penna från NYX i ögat i vattenlinjen för att få en klarare vattenlinje. Och här kan man välja att använda beige nyanser också bara för att det ska bli lite snällare och inte se helt kritvitt ut som det gör just nu. Men nu ska det här vara en makeup som är ganska så, den ska synas så därför väljer jag att använda vitt istället. Sen tar jag en kajalpenna som heter Chocolate Cheesecake. Och ja, den är också från Makeup Store, det blir nästan bara Makeup Store här. Lägger under ögonen, under vattenlinjen precis.
Det behöver inte vara sådär jättejämnt just precis nu, eftersom att jag ska sudda den. Så att det blir mer som en skugga än som ett streck under ögat. Så, och sen som ni ser här nu så blir det som ett litet mellanrum precis mellan den här undre linjen jag gjorde och skuggan över ögat. Och där får man inte glömma att fylla i med ögonskugga också, för att annars så ser det inte riktigt färdigt ut. Och då kan ni använda den lila som ni använde först och lägga precis bara i själva glappet, och sen så lägger ni den lite mörkare lila och tonar uppåt. Så på kajalen här under kommer jag att lägga ögonskugga också, just för att den ska sitta bättre. Och då använder jag en skugga som heter Design, som är lite grå kan man säga. Väldigt bra och användbar färg som funkar till allt egentligen. Den lägger jag ovanpå för att fixera och göra att det blir en snyggare och intensivare färg precis under ögonen. Så, och då tar jag även Desert, den som är lite gulbeige, och suddar ut den med så att den blir fin och tonad. Så, nu kommer vi till det roliga, för nu ska vi lägga glitter. Och då använder jag Too Faced Glamour Dust i färgen Glampire, som är lite, vad ska man säga, rosa, lila, grön, glittrigt. Och den kommer jag lägga över hela makeupen. Bara för att få en rolig effekt på det här som jag precis har gjort. Och man brukar ju säga det här att glitter, nej det kan jag inte ha för det är jag för gammal för. Men glitter kan faktiskt alla ha, medan skimmer ska man vara lite försiktig med om man har rynkor eller lite fina linjer kring ögonen. För att skimmer framhäver rynkor och linjer och ojämnheter, medan glitter, det spelar ingen roll om du är rynkig eller om du har en väldigt slät hy, för det kan du ha ändå. Så man bara duttar det på helt enkelt. Och sen precis längst in, för att få lite mer skimmer där, så kommer jag att använda en eyedust. Ska se så jag inte välter ut den här. Den heter Pinky och kommer också från Makeup Store. Eyedusten är en lös ögonskugga som är lite skimrigare. Och lösa ögonskuggor är inte svårare att använda än vad en vanlig ögonskugga är. Många tycker det verkar himla knepigt just med lösa ögonskuggor, just för att de är lösa. Men jag tycker nästan att det är lättare att jobba med dem, för att de fäster mycket bättre egentligen än en vanlig ögonskugga gör. Och här kommer då skimmer, och det är det som inte rynkiga ögon bör ha. Jag lägger även lite precis i ögonvrån. Så, och sen kan det vara så att man får massa glitter i hela ansiktet efteråt. Ta bara en puderpuff eller en borste och ta bort det helt enkelt. Så, nu kommer jag att lägga eyeliner. Där var den. Och det är en cake eyeliner som jag gillar att jobba bäst med, för att jag tycker det är mycket lättare att lägga eyeliner med en liten tunn pensel och en vattenfärg kan man nästan säga att det är. Så jag börjar i ytterkanten här och drar ett streck utåt. Går från mitten och följer upp själva eyeliner där ute. Och sen går jag längst inifrån och möter i mitten. Och eyeliner är bara att öva på, för det är någonting man lär sig. Så där någonting. Sen då, eftersom att jag har en sån pass ljus makeup,
så vill jag lägga en fransmarkering. Och det är för att eyeliner och ögonfransarna ska gå ihop bättre. Och jag har väldigt ljusa ögonfransar så att jag behöver verkligen fylla i precis, om man säger mitt emellan ögonfransarna. Nästan som att man målar emellan ögonfransarna. Och då tar jag en pensel och jag tar en mascara. Och sen så målar jag lite på själva penseln och målar mellan mina ögonfransar helt enkelt för att få en mera färdig makeup. Det här kan man göra med en ögonpenna om man till exempel gör en sotning där man lägger svart penna i vattenlinjen. Men lägger man en vit penna eller en krämfärgad penna i vattenlinjen så kan en svart kajalpenna mellan fransarna gärna färga av sig och göra så att man får en massa svartkladd på undre vattenlinjen. Och det är inte så snyggt. Men mascaran färgar inte av sig så att därför är det mycket, mycket bättre att lägga mascara här uppe istället. Så, och då ser jag här nu att den här ögonpennan från NYX inte ville fastna så jättebra på min vattenlinje. Och det är väldigt olika från person till person. Om de gör det eller inte, om man har en torr vattenlinje eller blöt vattenlinje och så vidare. Vissa pennor fastnar, andra fastnar inte. Så den här fastnar inte så jättebra så jag skulle egentligen behöva ha en annan. Men vi låter det vara så länge så kör vi på bara. En annan sak som jag brukar göra är att jag tar en concealerpensel och rensar upp precis under själva eyelinern som jag har lagt här så att jag tar en foundation. Exempelvis den jag har använt i ansiktet för att det bör vara samma färg som man haft förut. Och då använder jag Makeup Stores Matte Foundation Cream och tar på penseln, lägger precis under eyelinersträcket. Så har man kanske råkat göra en liten ojämn eyelinervinge så kan man alltid rätta till den med det här. Man kan även använda concealer till det här om man vill. Men foundation funkar jättebra. För då vet man att man har rätt nyans gentemot sitt ansikte. Sådär. Det jag ska göra nu det är att lägga mascara på underfransarna. Och som jag har gjort förut så kommer jag ju lägga mascara med en pensel och inte med själva mascaraborsten just för att komma åt överallt. Så att fransarna blir ifyllda ända från roten ut till toppen. Utan att få en massa kladd på själva, på resten av sminkningen som man har gjort. Och jag ska böja fransarna precis innan jag målar dem. Och då böjer jag först en gång längst in, en gång i mitten och en gång lite längre ut. Bara för att få en fin böj på dem och inte få 90 graders vinkel när jag sen målar ögonfransarna. Och det här är Isadoras Wigwam Mascara som ska ge lite separerade manga looks-fransar. Nästa steg är att sätta på lösögonfransar och bara för att få en lite mer så här rådjursblick. Och jag gillar att använda halva fransar för att det är lättare att sätta fast och de sitter faktiskt bättre hela kvällen. Och det är lite roligare än att de sitter eller att de lossnar inne i kanten efter några timmar. När man har lagt på limmet, vänta en liten stund innan man sätter fast fransen så att den fastnar när man sätter på den och inte följer med tillbaka. Så jag brukar använda pincett eller fingrarna för att sätta fast den. Men pincett är väldigt enkelt för då får man den liksom väldigt, väldigt nära fransraden när man ska sätta fast den. För ju närmare din egna fransraden sitter desto mer naturligt ser det ut. Även om kanske lösögonfransar inte alltid ser så naturligt ut. Och lösögonfransar kan man faktiskt använda flera gånger. Det är inte så att du köper ett par och använder dem och sen slänger dem. Utan du kan använda dem tills du tycker att de
blir fula. Jag brukar inte måla mina lösögonfransar med mascara och då håller de mycket längre. De håller sig fina mycket längre när man inte målar dem. Sen kan man så här få behöva pilla ihop dem med sina egna ögonfransar också, om det är så att man ser precis var någonstans lösfransen börjar och man ser var dina egna fransar börjar, så kan man behöva pilla ihop dem lite grann. I vissa fall behöver man även klippa lösögonfransen längst fram här liksom, bara för att få en snyggare övergång mellan dina fransar och lösögonfransarna. Så, då var ögonen färdiga. Sen ska vi gå på läpparna. Och läpparna tänkte jag att vi bara kör en ganska så neutral nyans. Något rosa, bara väldigt enkelt läppglans. Eftersom att det är mycket färg på ögonen, då går vi ganska neutralt på läpparna. Så jag tänker bara köra ett glans från L'Oreal. Bara få lite glans, lite färg. Och låt ögonen stå i fokus. Hoppas att ni gillar den här steg för steg videon och glöm inte att prenumerera på den här kanalen, så syns vi snart igen. Hejdå!